Hej och välkomna tillbaka till Populärvetenskapliga veckan 2021. Dagens tema för er som har missat är samhälle, ekonomi och humaniora. Nu står jag här med Jan Källgren som är professor i skatterätt. Om ni har några frågor under föreläsningen så ställer ni dem på menti.com. 23 1480 är koden. Nu lämnar jag över ordet till dig Jan. Varsågod. Tack så mycket. Roligt att vara här. Jaha, jag är ju jurist och då får man väl beteckna det som någon slags mellanting mellan ekonomi och samhälle kanske. I vissa sammanhang så ses juridiken som en egen, en egen vetenskapsgren. Men det är ju mindre betydelse. Nu ska vi se, hur ser vi med den här? Perfekt, perfekt! Just det, jag blandar lite grann så att jag har en, en sån här powerpoint och jag ser nu att jag syns också och det är bra. Affärsjuridik och titeln är I backspegeln eller genom vindrutan. Och vad kan man mena med det? Ja, det kommer jag komma in på. Men först så har jag fått höra att jag ska presentera mig. Jag är professor i skatterätt här och gästprofessor vid Örebro universitet också. Och docent i affärsrätt, eh, juristutbildning, forskarutbildning i finansrätt i botten. Med andra ord kan man kalla mig för rätts och sönderutbildad. Men det är väldigt kul att undervisa så att ja, jag har inte lidit av det så värst mycket. Möjligen min omgivning, men inte jag. E, 54 år, uppvuxen i Uppsala rådet, samhällsvetenskapligt gymnasium kanske kan vara intressant att veta, juristlinjen och sen är man då doktorand och, och lektor och docent och sådär. Fortsätter framåt. E, började vid Uppsala universitet men bytte då 2000 till LiU och det är jag väldigt glad för, jag trivs jättebra här. Och e, jag har tillbringa snart 30 år med att undervisa i skatterätt, så rikt livet kan bli. Men det är väldigt roligt, jag trivs toppen med det. Uh, jag forskar runt företagsbeskattning och extern redovisningsfrågor till den del den hänger ihop med den, den juridiska dimensionen av, av redovisningen då och även mycket kring proaktiv metod. Och jag undervisar i första hand på de affärsjuridiska programmen. Vad är då affärsjuridik? Ja, på två sätt kan affärsjuridik beskrivas. Det ena är att det är de delar av juridiken som rör näringsverksamhet. Handel, industri, konsultverksamhet eller vad det kan vara. Och då kan det röra sånt som avtalsrätt, redovisning, lite andra saker. Ett jättestort område och ingen kan allt ska man säga utan det här är specialistkompetens. Sen är det klart att det är bra att vara en generalist men, men väldigt, väldigt få, egentligen ingen, håller hög nivå på allt utan det är ett teamwork. Om man har till exempel en företagsöverlåtelse så jobbar man i grupp och skatterättarna till exempel är ofta uppdelade i, ja man kanske har någon som kan redovisning, någon som är specialist på inkomstbeskattning. Och sen brukar man ta in en momsare då och då har vi ännu inte pratat om andra områden som, som företagsbesiktning och såna här saker. Så att det är ett stort område. Men det är inte bara området som är avgörande här, utan det är också perspektivet då, hur man arbetar med juridiken. och Affärsjuridik är då en slags proaktivt orienterad verksamhet och det är det som jag ska prata om idag, så att jag förklarar inte mer just nu. Affärsjuridik i backspegeln. Ja, om man läser en juridisk lärobok eller om man får tag i något domstolsavgörande någon gång, så ser juridiken ut, kan vara lite sömnigt, men det är lika fullt så, den ser ut som att den liksom, något har hänt och sen gör vi en juridisk bedömning. Och så är det ju i de fallen. Då. Att man, man liksom, händer det här så blir det så. Har det här hänt så... Och då brukar man kalla effekten för, effekten av, av att regler tillämpas, kallas för rättsföljd. Jag slog den i skallen med en hammare och hon blev då dömd till skyddstillsyn eller något annat. Rättsfaktum det är då slog någon i skallen med en hammare så att säga, eller, eller uttryckt som lagen då, grov misshandel. Um, så det är det här sået då som är det som händer så att säga, rättsföljden då. Um, och då får man lätt en bild av att verkligheten så att säga är oberoende av rätten. Det vet ju alla att det är inte är fallet men lika fullt så så, så är det här en slags reaktiv bild av juridiken. Och det har att göra med att juridisk utbildning och juridisk forskning i väldigt hög grad har bedrivits inom ramen för fakulteter som har orienterat sig mot domarutbildning. Det är ju en domarutbildning och då är det ju en reaktiv situation. Men affärsjuridiken ser annorlunda ut då. Men det här är ju jätteviktigt. Det är centralt, seriöst och man måste kunna det även som affärsjurist. Men man måste gå vidare då, så att säga. Men det är sånt här som är den vanliga rättstillämpningen. Så att säga. Möjligen är det inte så himla kul, det kan man ju tycka vad man vill om. Personligen så tycker jag att det här proaktiva som kommer nu är mycket mer intressant. Genom vindrutan, det är ju ännu konstigare. Ja, det som är perspektivet här, det är ju att man... Alltså, I en domstol är ju domaren kung, så att säga. Hon eller han är den som bestämmer och det är juridiken, den juridiska bedömningen, som är allt. Den kan förutsätta att man förstår sig på hur en halv häst eh, hankar sig fram eller någonting sånt. Men det är ändå en juridisk bedömning. I det här scenariot så är det ofta så att juristen tjänar bra med pengar och är viktig och på alla möjliga sätt. Men eh, det är inte juristens arena bara, utan det är en företagsledningsperspektiv eller föreningar, kommuner, stiftelser eller något annat som gör likartade bedömningar. Men jag brukar ta exempel ur, ja, tänker mig, ett aktiebolags styrelse. Ungefär. Och vad som är det speciella med det här, det är ju att verkligheten existerar inte redan, utan vi väljer verklighet. Och det kan man ju inte göra hur som helst, det är inte något flerdimensionell science fiction det här, utan det vi gör det är att vi gestaltar verkligheten. vi genomför, vi söker efter att gör, förverkliga verksamhetsmål genom att välja juridisk väg. Det är det som ska beskrivas här, så att om ni inte förstår just nu så är det inte hela världen. Det här är proaktiv rättsanvändning. Och då har man fokus på ett verksamhetsmål. Till exempel, vi ska öka vår förmåga att gräva, då behöver man kanske en grävmaskin eller ha mer arbetskraft, personal, för att kunna leverera fler produkter. Som vi ska se finns det flera olika sätt att tillfredsställa sådana här önskemål eller krav eller behov. Man börjar då. Vi har ett behov, verksamhet, i det här fallet, eftersom jag hittade en lastbil i min samling av, av såna här glada figurer, större transportkapacitet. Då börjar man att fråga sig eh, vilka metoder är det som gör att företaget får tillgång till lastbilen? Ja, man kan köpa den. Absolut. Man kan också hyra den. Och sen finns det flera metoder. men I princip kan man tänka sig att man stjäl den, vilket inte är så bra, men jag menar det är i alla fall ett principiellt sett ett val man kan göra. Och sen kan man gå ner i undergrupper här, men med tanke på klockan så tror jag att eh, jag hoppar över det. Det har gjort dem lite gråare för att jag kan hoppa. Och då, okay. då har vi tittat på någon slags grovgallring sådär. Vi ska ha en lastbil och det kan vi göra genom det och det. Okej. Okay. Och sen ska vi se, vilka effekter får de här alternativen då? Ja, då kan man ju börja med att fråga juristen. Vilka effekter får de här alternativen? Ja, om vi köper lastbilen så är vi säkra på att vi får använda den. Kan det finnas någon skattefördelar med att äga framför att hyra? Ja, men det kan det göra. Jag går inte in på vilka, men det kan, vara, det kan vara bra i vissa hänseenden. Men eh, juridiskt sett innebär det ju ofta en låsning också. Kan vi, kan vi lämna tillbaks en lastbil som vi har köpt, ja men då måste vi ju liksom sälja den och då är det ju en ny situation. Kan vi byta modell, ja då får vi byta, såhär, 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 sälja och köpa en ny. Uh, kan ha sina nackdelar, då kanske hyra kan vara bättre. Det här är juridiska sidor. Fri service kan vara en annan fråga som man kan fråga sig. Redovisningseffekter, förbluffande ofta så är redovisningseffekter ganska viktigt när man pratar med företag om hur de ska välja olika saker. Framförallt för stora företag som har, har effekter på, ja, som vill attrahera riskkapital på, på aktiebursar och sådär. Med mera, och med mera. Det kan finnas massor med olika saker då. Men då är det viktigt att komma ihåg att det här behöver ju inte vara rättsliga effekter. Utan det kan ju vara effekter som, som eh, någon marknadsförare, någon produktutvecklare, en grupp av någonting i ett företag som känner till hur, vad som behövs i företaget. Som då har en vision om hur, hur vad som är, är fungerande. Och då kan det vara så att det finns rättsliga skäl som möjligen talar för en lösning, andra skäl talar för en annan. Och då kan det vara så att de rättsliga skälen inte är så tungt vägande. Vi talar ju vanligtvis inte här om att en verksamhet skulle vara olaglig och ett annat val skulle vara laglig, utan det handlar ju mer om olika sätt att göra, som att köpa eller hyra. Det är fullt lagliga alternativ, så att säga. Jag ska flika in det här. För att kunna det här proaktiva sättet att jobba som jag nu är mitt inne och beskriver, så måste man kunna juridik i backspegeln då för att annars så kan jag inte kartlägga de här effekterna. Jag måste liksom fråga mig vad skulle hända om jag köper en lastbil. Jag kan inte vara så att säga strategisk på det här viset som det proaktiva är med mindre än att jag har kartlagt då vad som, vad som kommer att hända. Men då gör jag det med de här olika alternativen så jag jämför följderna av att hyra och att köpa, eller vilka val vi nu har. Etablera oss i Belgien eller i, i Tanzania, liksom. vad, vad händer då? Tredje steget, det är att vi utvärderar de här metoderna då. Vilka följder vill vi ha? Ja, det är ju mycket mer än juridiska följder. Det kan vara kemi, produktutveckling, klimatfrågor, vad vet jag. Jag är ju jurist, det är inte mitt jobb att kunna allt det här. Frågan är inte vad juristen gillar utan vad tycker företagsledningen är bra. Men då ska ju vi informera dem om de här frågorna. Och då kan det hända att en, en företagsledning anser att låg risk är viktigt, vissa nyckeltal i redovisningen är, är attraktivt att uppnå, låg skatt är inte ovanligt, skydd vid konkurs och så vidare. Det kan vara många olika frågor. Och det här handlar ju också om grader många gånger. Och de, samma sak gäller ju för andra organ då som kommun och så vidare. Det här är ju inte något som måste ske bara i företag, utan även kommuner, styrelser av annat slag, behöver ju överväga vilka handlingsalternativ ger oss de effekter vi vill ha. En annan intressant part som jag har ägnat mycket tanke åt, det är ju motparten i det här. Det är ju lätt att tänka att man plockar in än en, en, en jurist som hjälper det egna företaget. Och det är ju alldeles riktigt, det gör man ju. Men när jag hjälper det egna företaget så kan det vara så att det är mer lönt att placera en fördel hos motparten. Och det här är en väldigt intressant, nu brukar vi prata mycket på undervisningen idag, men, men om det finns en fördel liksom. Den här, det här är fördelen. Då kan jag antingen lägga den hos mig i avtalet eller hos den andra. Om den är värd 10 för mig och 20 hos motparten, då är det ju typiskt sett motparten som ska ha den och priset som ska justeras för att fördelen hamnar hos motparten. Så det här är också en dialogsituation. Då där man kan fråga sig hur öppen kan jag vara? Men om jag kan vara öppen, då kan man se att ah, men den här fördelen ska vi placera hos dig. Du har nytta av den, jag har det inte. Men jag släpper en fördel och därför måste vi justera priset. Så Det här förklarar ju en hel del av av vad ska säga, transaktionsteori eller vad man ska kalla det för. Juristen bestämmer som sagt det inte men är ofta viktig. Och sen då det sista steget, så väljer man. Och, och då väljer man den metod, till exempel att köpa lastbilar, som svarar bäst mot vad man behöver och önskar. Så att man har tagit fram ett antal alternativ, låt oss säga två, utrett vilka följderna är, värderat dessa följder och så väljer man. Vi placerar dotterbolaget i Dresden. Mm? Okej. Okay. Bra, då vet vi det. Ehm, juridiken sätter ramar och ger konsekvenser och de är viktiga, ibland helt avgörande, men det är mycket annat som är viktigt. Vad vill kunder betala för? Vad ger låga administrationskostnader? Ja. Det här ska ju egentligen inte jag prata om de här delarna för det ska ju någon annan skjuta in. Det är det som är ledningsfunktionen så att säga. Jurister skjuter in viktiga faktorer. Och så säger någon chef för produktutvecklingen och någon för Östeuropaavdelningen och så vidare, ja men det där blir inte så bra för oss. Och då får man försöka se, ja men hittar vi någon annan lösning. Så, så det är ju ett ge och ta och en stegvis process. Oerhört intressant. Vad är poängen med det här? Då? Nu börjar vi närma oss slutet på mitt programmerade föredrag här. Uh, ja den som kan det här blir ju väldigt användbar i företagsledningar och så vidare. Men i kommuner, föreningar, stiftelser, whatever, där man fattar beslut av ekonomisk natur. Uh, kommunen är ju inte bara bunden av, av liksom socialtjänstlagen eller någonting och ska agera utifrån det. Utan behöver ju handla upp massor med saker. Skaffa sig fast, fastigheter eller tillgång till lokaler eller något. Här finns ju en moralisk dimension. Men jag skulle ändå säga att det finns inget i grunden omoraliskt i en proaktiv, eh, proaktiv verksamhet. Sådär. Vi får se om jag hinner komma in på det mot slutet. här, Men, men eh, i grunden så tror jag inte att det är någon omoral i detta. Poängen är ju att en jurist som förmår att delta i en sån här proaktiv, genom vindrutan, eh, diskussion, den bidrar ju till att det blir bättre beslut fattade då. Jag kartlägger juridiken med insikt om att det är rättsföljder som är kärnan. Vad vill vi uppnå? Är det en skatteeffekt så väljer vi det. Är det något annat så väljer vi något annat. Det är inte en ekonomiskt blind jurist, så att säga. Men det är en jurist som ändå måste prata med andra. Och till sist så är tanken då att det ska bli bättre beslut av det här. Bättre avtal, bättre organisation, förmodligen bättre förhandlingar också när vi håller på med affärer. Den som är proaktivt utbildad förstår ju också när man tittar på avtal eller rättsfall eller affärsbeslut och företag, man förstår bättre. Vad var det som låg bakom det här? Tittar jag på ett rättsfall inom mitt område som är företagsbeskattning då, första, då kan ju jag se varför gjorde de så här. Och det kan ju duktiga domare också. Varför gjorde de på det här sättet? Vad var driven bakom? Och kan det möjligtvis leda fram till att vi behöver tillämpa lagen på ett annat sätt? Så det här är en attraktiv kompetens och det är, det är väldigt, väldigt rolig arbetsmarknad faktiskt. Det behövs ju hemskt många slags jurister. Affärsjuristerna är viktiga för ett blomstrande affärsliv. Tycker man att det känns lite kallhamrat och orienterat mot stålar så all right. det kan man tycka. Det kanske det också är för många. Men man måste komma ihåg att det är ju ofta skatteinkomsterna från ett blomstrande, ett blomstrande näringsliv som är det som betalar för vård, skola, omsorg och andra godsaker vi har i samhället. Och det gör att det är en viktig verksamhet även om den på ytan primärt orienterar sig mot att tjäna pengar. Sen kan man fundera över en massa faktorer runt det där. Det är en lång historia, en intressant historia, men vi behöver ett fungerande näringsliv. Hur mycket tid har vi på oss? Ja, jag tar en minut till eller två. Och såna här grejer då eh, jobbar ju folk med sen urminnes tider såklart. Men en bra utbildning gör ju en bättre förberedd, kanske mer slipade verktyg. De affärsjuridiska programmen vid Linköpings universitet fokuserar på det här perspektivet och vi läser affärsjuridik som ämnen, men också perspektivet eh, att, att vi, vi jobbar mot den proaktiva dimensionen genom vindrutan. Sådär. Till hösten 2022 får vi också en fristående kurs i proaktiv rättstillämpning proaktiva affärssätt. Eh, och det kan vara någonting att kika vidare på. Men kom ihåg det att för att bli en duktig proaktiv jurist så måste man kunna en hel del juridik. Men man ska kunna den i ljuset av de ekonomiska bedömningarna. Det är då det blir som allra bäst. Och där var min presentation slut. Har det kommit några frågor tro? Ja, tack så jättemycket för den här presentationen och nu har vi väl förhoppningsvis lärt, lärt oss lite om juridik och ekonomi och allt annat. Ja. Man men... läser i fem år, om man läser Jo men Du nämnde lite där att det inte kan uppfattas som omoraliskt. Men mm. det känns ju ofta som att skatt och juridik mm. kan uppfattas som ganska omoraliskt. Hur...? Jo, mm. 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 no. eh, en bra mm. fråga. Mm. Och den är svår. Man kan säga så här att eh, om jag har en skiftnyckel så kan jag ju antingen bygga en harv eller någonting, jag är inte så duktig på det här nu. Jag kan bygga en harv som skapar föda åt miljontals människor. Mm. Um, och då är det bra. Mm. Men jag kan ju också köra ner eh, skiftnyckeln i skallen på någon som jag inte gillar. Mm. Och det är ju inte så bra. Nej. Samma verktyg. Och på mm. samma sätt är det med juridiken. att, att jag, menar, jag kan skapa mervärden. Um, jag kan göra det på ett dåligt sätt eller ett bra sätt. Så länge jag är anställd av en företagsledning kan jag ju egentligen inte välja. Men det vore ju ett vansinnigt felgrepp att säga att vi ska inte anställa folk som kan något bara för att vi har ett företag. Mm. Utan Juridiken fungerar ju så att företagen är ju kontrollerade. Om du talar om skatter, vilket ju förvisso inte är allt. Man kan ju tänka sig att man har, eh, förstör miljön eller någonting som är andra dimensioner av juridiken då är ju ett ansvar, ett företag som ger vinst betalar skatt. Mm. Så är det ju. Men absolut, det finns jurister som är inblandade i, i skatteplanering och det finns jurister som bidrar till att företagen betalar skatt och då ja, skapar välstånd. Mm. Så att det, det är neutralt kan ja, man säga, ja. precis som en skiftnyckel. Exakt. Hur, hur är det att forska inom ditt område, eller inom det här? Ja, jag har hållit på med det nu i snart 30 år och har inga som helst plan på att sluta. Forskarvärlden är ju hård. Det är, det, är, det är ju söka pengar ut på arenan, få på skallen, eventuellt in public så att säga, inför människor. Därför att det är frågan om att idéer ska vaskas fram och segra. Men jag har ju otroligt kul och sitter numera i i massor med olika grupper där vi är miljötekniker och ekonomer, och allt möjligt folk och teknik som pratar mm. om helheter. Mm. Så för mig är det ju en fantastisk tummelplats, världsledande forskare i någonting jag från början inte kan ett smack om. Mm. Plus några jurister. Och så försöker vi liksom molda ihop någon slags bild av hur, hur kan framtidens cirkulära affärsmodeller se ut? Och väldigt, eh, väldigt givande. Mm. Så är det. Och vad, vad, kan man, vad kan man plugga med för att få jobba med det här som du gör? Ja, ja. Jo, eh, det finns ju lite olika vägar men typiskt sett så måste man kunna en hel del juridik. Och eh, ett enkelt sätt är ju att läsa någon av de här affärsjuridiska utbildningarna vid Linköpings universitet. Så tre plus två år då, där är det sådär, är ju sån här Bologna-inriktat, så det är ju två program. Men trean plus tvåan ger en femma som är en bra mycket bra grund för det här och då kan man få jobb på här PVC och stora, ja en del företag som liksom direkt behöver en jurist men också konsultbyråer. Um, om man har en traditionell juristutbildning kan man söka min fördjupningskurs som kommer till hösten 22, gör premiär. Um, naturligtvis så är det också så att alla andra juristutbildningar har inslag åt det här hållet, mm. kanske inte fokus på det men, men en, någon typ av målrelaterad utvärdering av rätten och rättsliga lösningar. Det, det jobbar man ju med. Mm. Så det lär man sig också under, under resans gång. Och det är ju lite en läggningsfråga. Vad man är bra på. Själv tycker jag att det här reaktiva är lite småsömnigt sådär. Liksom. Det har inte gjort mig så riktigt intresserad. Men, mm. men det här, det blir mycket mer levande, det är som en beteendevetenskap då. Mm. Och, och det, ja men det är, ja. det, jag går igång på det liksom. Ja. Ja, men superspännande. Då får vi tacka så jättemycket för att du ville komma mycket. hit och föreläsa lite. Mm. Och vi är tillbaka efter en kort paus. I pausen kan ni passa på att gå in på den digitala mässan. Och länk till den hittar ni på vår hemsida. Så hörs vi snart igen.